Jättebra. Så, jag tänker så här att ett telefonsamtal med arbetsgivare kan se väldigt olika ut och det finns ingenting som är rätt eller fel. Det beror helt och hållet på den som ringer och det beror på den som tar emot samtalet. Och det man ska tänka efter lite grann när man ringer, det är ju varför ringer man? Vad är syftet med mitt samtal? Är det inför en ansökan eller är det för att jag av ren nyfikenhet vill veta mer om arbetsgivaren? Och om man då ringer oavsett så ska man vara lite påläst. Man behöver inte veta allt, men man ska vara lite påläst om vad företaget arbetar med. Kanske lite grann om hur många anställda de har och så vidare. Men det behöver inte vara för detaljerat. Men man ska vara beredd på att det kommer motfrågor från arbetsgivaren. Det beror lite grann på vilken typ av tjänst man ska söka. Om man söker kanske en administrativ tjänst eller någon ekonomitjänst, då bör man kanske vara lite mer påläst om vissa detaljer. Söker man ett jobb som kanske lagerarbetare, då är det inte riktigt lika viktigt kanske att veta specifika detaljer om företaget. Och det är också helt upp till ens egna intressenivå. Men om man väljer att ringa till en arbetsgivare så bör man vara lite påläst för att de ställer ofta motfrågor. Man bör ta reda på helst innan vem man ska tala med, antingen om man vet rent personmässigt sett namnet på den personen som man ska prata med, eller om man vet vilken tjänst den här personen besitter, eller alltså vilken tjänst man ska prata med. Vilken position personen har. Och gör ett manus ska man väl inte säga, men ett litet talmanus, lite stolpar där du spaltar upp. Vad är det du vill veta? Vad är syftet med ditt samtal? Kanske lite grann om vilken ordning man ska säga saker och så vidare. Och kanske också tänka igenom vilka frågor som arbetsgivaren skulle kunna tänka ställa till dig om du presenterar dig själv. Om ni har frågor under tiden jag pratar så får ni gärna räcka upp handen för att det här tänkte jag skulle vara lite diskussionsforum för det ser olika ut för alla och alla har lite olika erfarenheter och man kanske har någon bra tanke och idé som har funkat bra för en själv. Då tycker jag att det vore bra att man delar med sig av den. Jag delar med mig idag, det är lite grann av egna erfarenheter och hur jag har sett mina deltagare som jag har haft hand om, hur de har gjort. När man, oavsett vad man ska prata om när man ringer så ska man ju alltid givetvis vara formell och presentera sig. Då tala om vad man heter och att man kanske är intresserad av tjänsten som de har utannonserad. Och man ska ju fråga givetvis om personen i fråga har tid. Så därför är det ganska viktigt att redan med presentationen tala om vad man har för syfte med samtalet. För då kan också mottagaren av samtalet tala om huruvida de har tid att prata eller inte. Det vet man ju själv om man skulle bli uppringd av en försäljare. Och när de inte talar om vad de vill så kanske man inte blir så himla pratsugen. Men om de talar om vad de vill, då kanske man har lättare att säga nej. Eller säga ja. Om de svarar att man inte har tid att prata, så är det ganska lätt att man accepterar det och sen så säger man tack så mycket för din tid och så lägger man på. Men jag tycker att det är ganska viktigt att man frågar om de inte har tid att prata, när kan det passa att jag ringer tillbaka? För att det är ganska lätt att man ger upp och att man tappar sugen och att man kanske har fått så många avslag genom sina samtal att man inte riktigt vågar stå på sig. Och det gäller att vara lagom kaxig. Man ska inte vara fräck, men man ska ändå lägga över på arbetsgivaren att låta dem återkomma med att ja, när passar det att jag ringer tillbaka? Och då är det ganska viktigt att man noterar, att du skriver upp vem var det jag pratade med vid det här samtalet och när vill de att jag ska ringa tillbaka.
Och också vilket datum eller vilken tid du faktiskt ringde till den här personen. Och det har att göra med att är man liksom hungrig på det här och man vill ha det här jobbet eller man vill ha kontakt med den här arbetsgivaren, så är det ganska viktigt att om du då säger så här, ja men ring tillbaka till mig nästa tisdag. Och så ringer du tillbaka nästa tisdag och så kanske den personen du ska prata med är sjuk. Då är det ganska lätt att man, ja okej, men då är personen sjuk och så ringer inte jag upp igen. Men då ska man vara lite proaktiv och faktiskt då fråga kanske växeln då. Att jo, men jag ringde till Thomas Eng på Curonova förra tisdagen och då bad han mig ringa tillbaks idag. Men nu är han sjuk. Finns det någon annan person jag skulle kunna prata med i hans ställe? För att när jag var arbetslös så efter ett tag tappar man tappar liksom gnistan. Och man tycker att nu har jag ringt så många samtal och då är det lätt att man säger ja, de svarar inte. Han var sjuk eller de hörde inte av sig och då faller det bort. Jag vill liksom ingjuta lite energi och lite tips och idéer och tankar på att ge inte upp utan tvinga arbetsgivaren på ett hyggligt sätt att ge dig ett konkret svar. När ska jag ringa tillbaka? Vem ska tala med istället? Hallå? Är det någon som hade en fråga? Ingen? Nej, det kanske bara var en misstag. Om man då exempelvis då ska ringa ett samtal innan man har skickat en ansökan så måste man vara noga med vad är det jag vill veta med det här samtalet. Att ringa upp och fråga generella frågor, det kanske inte alltid ger så mycket och det ger inte alltid så mycket intryck hos den man ringer till. Utan man ska vara ganska förberedd på att veta vilka frågor jag vill ha svar på. Och det bör ju vara ganska så relevanta frågor, inte övergripande frågor, utan mer frågor som kanske hör till tjänsten. Säg att du har jobbat på ett arbete i 3-4 år och sen så söker man en ny tjänst och så står att du ska ha minst 5 års arbetslivserfarenhet. Då skulle man kunna ringa upp till en arbetsgivare och presentera sig själv, berätta vilken typ av kompetens man besitter och tala om att jag har bara jobbat med det här i 3 år eller 4 år och ni söker 5 års erfarenhet. Vad tror ni om min kompetens? Tror ni att det kan vara intressant för den här tjänsten? För många arbetsgivare, de vill ju helst ha en person som har allt det de efterfrågar. Lång erfarenhet, gärna kunna börja på stående fot utan större introduktion. Så där tycker jag att man kan absolut, istället för att döma ut sig själv och säga att ja, men jag har inte jobbat med det här i 5 år utan jag har jobbat med 3 år och då söker jag inte jobbet. Vill man kanske vara säker på att det är värt att söka det här jobbet, då kan man ringa upp och fråga det. Ett annat exempel kan vara så här. En av mina deltagare jag hade för ett tag sedan, han har ganska kraftig dyslexi och han har jättesvårt att formulera sig själv på både på e-post, sms och på brev. Vilket gör att han helst inte vill söka jobb via de vanliga sätten, via e-post och sms och papper. Och då pratade han ju allt igen och då så sa jag så här, men ring upp till den här arbetsgivaren och tala om då att jag har jättesvårt att skriva ansökningshandlingar för jag har dyslexi. Och jag tycker det känns jobbigt att skriva ihop de här ansökningarna då det blir fel. Hur vill ni att jag ska söka det här jobbet så att ni förstår att jag är rätt person för jobbet? Och för den här deltagaren då i det här exemplet så då sa de så här att vi struntar i hur bra eller dålig det är på att skriva. Utan vi vill veta om du kan utföra de här arbetsuppgifterna och att du har en bra personlighet. Så han fick faktiskt komma på en personlig intervju samma dag han ringde. Det kanske inte händer alla. Men jag tänker att
ibland kan det vara bra när man har exempelvis då även funktionsnedsättningar också att ja, hej, jag heter Thomas Eng och jag är jätteintresserad av att söka den här tjänsten som ja, men som lagerarbetare. Jag har jobbat som lagerarbetare så här länge, men jag har jätteont i ryggen. Jag undrar, och jag kan bara jobba 50%. Jag undrar, finns det någon möjlighet för mig att kunna jobba med de här förutsättningarna jag har? Är det någon idé för mig att skicka in en ansökan till den här tjänsten? Och då får också arbetsgivaren en möjlighet att kanske bemöta antingen och säga att nej, men det här är jättetungt jobb. Det kräver massa tunga lyft. Eller så kanske de säger, jo, men vi har faktiskt ergonomiskt utvecklade truckar med bra sittställning och du behöver inte hoppa i och ur trucken så mycket. Och då kanske man kan komma förbi dels sin egen fördom att man inte är lämplig för jobbet utifrån sina förutsättningar, men också att arbetsgivaren får ju en chans att ursäkta, att ja, göra en snabb bedömning huruvida du faktiskt kan vara lämplig. För att en person som har en rörelsenedsättning kan jobba jättebra, men kanske inte fulltid. Är det någon som har någon fundering eller tankar på det här jag har sagt hittills, eller någonting att invända som inte håller med mig? För det är som sagt, alla samtal ser olika ut. Det finns inget rätt och fel. Man märker faktiskt tyvärr inte förrän det är för sent att ett samtal inte har gått så bra och då är det svårt att rädda upp det. Och att ringa upp till någon och tala om att man har en rörelsenedsättning eller en funktionsnedsättning, det är inte lätt. Det är tufft och man kanske inte vill lämna ut sig själv så mycket. Men det kan vara ett sätt att förändra sitt sätt att söka jobb på. Därför att det enda du kan förändra är dig själv. Och det kanske är lättare för vissa personer att prata om saker och ting som känns svårt eller jobbigt istället för att skicka ett personligt brev där det står: Hej, jag heter Thomas Eng. Jag kan bara jobba 50% för att jag har ont i ryggen. Så gör man kanske inte. Men det kanske är lite lättare att prata med någon, för då den personen som tar emot det här är ju mer mottaglig för det när någon ställer dem inför det faktum att du faktiskt tar dig tid att ringa upp. Jo, alltså jag känner igen lite grann utav det där. Och jag har en funktionsnedsättning som inte syns för det sitter i mitt huvud. Och det är en sån här marginell intellektuell funktionsnedsättning. Och jag vill jobba med några såna här administrativa arbetsuppgifter. Och så har jag utbildat mig till Human Resources Assistant. Och så vet jag som inte riktigt vart man ska börja och hur man ska liksom, vad ska jag säga, ja men vad man ska säga. Och jag känner också lite grann som du berättade om den här din deltagare att men jag har lite svårt att formulera mig och så här och liksom hur ska man, vad ska jag säga? Men hur ska man liksom skriva och så där? Så skriva och stava är ju inga problem för mig, men liksom det här formuleringar, hur ska jag göra reklam för mig på ett så bra sätt som bara möjligt och lite så här. Och det är väl lite sånt jag tänker. Väldigt bra fråga. Och jag tänker så här, har du jobbat med det här tidigare eller är du nyligen utbildad? Alltså jag varit ju klar i april 2020. Men jag har ju men jag innan jag utbildade mig så hade jag ju har jag jobbat med liksom administrativa arbetsuppgifter på ett företagshotell i Umeå så att liksom så att ja så att jag har ju lite erfarenheter och det finns även ett liksom ett intyg, ett dokument på att jag har erfarenheter också. Hur söker du jobb idag? Skickar du in öppna ansökningar till arbetsgivare? Söker du annonserade jobb på Platsbanken och så via e-post och alla söksidor och så? Eller hur ringer du upp någonting idag?
Nej, jag har inte ringt så mycket nu, utan jag har väl mer skickat som så här, som bara, ja, som vanligt. Då Och så tänker jag så sen, här. Ja, förlåt. ja men och så sen så tänker jag liksom också att hon Peggy som jag har som bor i Vik, att då hon har tagit slut på sin semester så att vi ska hjälpas åt och fortsätta gräva lite grann och så här och fundera lite grann vad som. För jag tycker också att det kan vara bra för mig att få börja med en praktik för att liksom kunna få visa upp vad jag kan. Och så sen så kan arbetsgivaren inse att jag är en bra tillgång. För att jag också känner så här, jaha, vad ska jag kunna erbjuda, säga att jag kan erbjuda eller vad kan jag liksom hjälpa till med så här, sånt som ni pratar om. Men som också så här, ja, jag är glad, jag är ordningsam, jag är liksom Det blir bra lite på att komma klyschigt i kanske. tid. Och, ja, men alltså liksom så här, och jag är bra på att komma i tid. Och så, det blir som så här himla klyschigt. Och så man bara så här, men vad ska jag säga? Att, jag har så svårt att veta, vad är mina starka sidor? Så ska man liksom vara lagom kaxig och så ska man kunna säga att ja men jag är så bra men jag vet inte vad jag är så bra på. Nej, jag förstår precis vad du menar. Jag tänker svara lite generellt för jag vill inte gå in på specifika ärenden och så. Så att jag tänker så här att det du skulle kunna göra det är att om man nu har en sån här, man har en utbildning, man kanske har en någon form av funktionsvariation som gör att man kanske inte riktigt kan ta alla typer av jobb eller man kanske inte klarar av alla typer av Ja, precis. stressiga jobb och så. Ja. Ja, det stämmer ju på mig också, absolut. Då tänker jag så här att man skulle kunna ringa upp till en arbetsgivare som arbetar och man letar fram, man kan få hjälp av sin jobbcoach. Det gör jag ganska ofta, att försöka stötta deltagarna att hitta lämpliga jobb som skulle kunna passa en. Att man ringer upp till dem, man ser till att man pratar med rätt person och att man förklarar då så här att jag har gått den här utbildningen, jag har arbetat med liknande arbetsuppgifter tidigare. Och nu märker jag att jag har kommit bort från det här lite grann och jag skulle behöva få en möjlighet att komma tillbaka på arbetsmarknaden inom ett yrkesområde. Och i det här fallet då man kanske skulle kunna fråga då, finns det möjlighet för mig att kunna få praktisera det här hos er? För jag har svårt att tala om hur bra jag är, men jag har ganska bra att visa det. Ja, Det precis. är Jo, en balansgång det precis. här och att vara Ja. kaxig, det är inte så lätt att ringa upp och vara kaxig. Och framförallt om man har ett jobb och söker ett annat jobb, då kan man vara ganska avspänd och då kan man ändå känna att får jag inte den här chansen så skitsamma. Men när man är arbetslös, då har man inte så mycket att sätta emot och då kan man inte heller riktigt, alltså man kan inte riktigt sätta hårt mot hårt, att om inte du är intresserad så får det vara. Så att jag Ja, tänker att försök att presentera dig som jag kommer faktiskt lite senare, men vi kan gå saken i förväg lite grann här, att det är faktiskt helt okej att tala om att jag är jätteosäker för vad jag kan och inte kan. Jag vet att jag har läst det här, jag har fått godkänt på alla tentor, men jag har svårt att framhäva mig själv. Och många människor, när man pratar med dem om det här, så är det ju väldigt få människor som säger, jaha, nej men du, då är det inte intressant, adjö och tack. Utan därför kan det vara bättre att faktiskt ringa till någon i de här situationerna och tala om att man är osäker, jag har kompetensen men jag har svårt att hävda mig. Finns det möjlighet för mig att visa upp mig hos er och faktiskt, det man kan fråga är så här, har ni behov av personal med den här kompetensen som jag har? Och så antingen säger de nej, ja men då kanske man säger så här då att jo, jag undrar då, finns det möjlighet för mig att praktisera hos er för att upprätthålla den här kompetensen och få lite meriter? Ja, och få Säg lite nya referenspersoner. precis. Säger de att de har behov av anställda, då kan man säga så här då att ja, jag är jätteintresserad av de här jobben, men jag har lite svårt att hävda mig själv och tala om att jag är skitbra på det här. Jag undrar, kan Ja. jag praktisera hos er några veckor och visa er att jag Ja. kan det här? Och ni får en Ja. chans att testa mig och tycker ni att det funkar så liksom kanske man kan få en Jo, men anställning. för sen så liksom
då ska jag söka jobb på 75%. Och så ska jag liksom också gärna ha en person som jag kan ett bollplank vill jag gärna också ha, liksom feedback och så. Och så sen så vill jag ju också liksom ha tydliga instruktioner och liksom avgränsade arbetsuppgifter och så här, så inte blir för mycket och inte för stressigt och så här. Och det känns som att det är ganska mycket liksom små detaljer som jag behöver berätta och som man behöver känna att man behöver träffa en arbetsgivare som har en förståelse, som inte bara nu ska du stöpas in i den här formen och du måste göra så här och du liksom, om du inte kan det så kan vi inte ta emot dig. Och det liksom, det känner att jag behöver som få komma in på en slags gyllene medelväg för mig, så att säga också. Och då, alltså, det, som jag sa innan, det är svårt att ringa upp. Även jag som har liksom som jobb att ringa upp arbetsgivare, så ibland kan det vara svårt att ringa upp arbetsgivare. För man kanske inte riktigt vet hur man ska sälja in sin deltagare och hur man ska kunna presentera en person så att det blir schysst och ärligt. Och just därför så är ju ett telefonsamtal i dessa lägen, när man har någon form av funktionsvariation, så kan det faktiskt vara bättre att tala om då att jag har jättesvårt att skicka in ansökningar på papper, eller jag har jättesvårt att sälja in mig själv på papper för jag tycker det känns klyschigt. Finns det möjlighet för mig att få en chans att testa hos er? Och om det skulle vara så att de behöver anställning, då får man också säga det att en praktik är ju också en slags provanställning där du får chans att göra en utvärdering. Och möjlighet till ett lönebidrag från Arbetsförmedlingen till exempelvis. Ja, precis. Så föregår ju det alltid av någon form av praktik. Och då kan man också faktiskt, det är lättare att tala om det här på telefon att det finns möjlighet till stöd från Arbetsförmedlingen. För att en person som man pratar med, då sker interaktionen direkt. Ja, ja. Då gör ju det att man skärper sig lite grann som person, som mottagare av samtalet. Men om det är på brev, då är det ganska lätt att vi har fått in 75 ansökningar här och vi behöver ingen person som har en funktionsvariation. Och då faller man bort om man skriver ut för mycket i sin ansökan. Jo, men så känns det som att liksom, då man träffar mig så syns det ingenting. Nej. Och det kan man liksom få, och så kan man få en helt annan uppfattning om mig. Och så sen då jag väl börjar arbeta och börjar visa upp mig. Det är som bara, nej men det stämmer ju inte med det vi såg på dig. Så det är liksom, det är också det att det kan bli lite missvisande också. Att det kan, Ja, och då kan det faktiskt, och det kan man också göra efter man har sökt en tjänst också. Jag kommer lite grann till det senare också, lite grann om hur man ska göra när man har sökt en tjänst. Men just i det här fallet kan det vara klokt att ringa först och presentera sig. Och då kan man också fråga efter det, kan det vara idé att jag skickar in en ansökan? Kan jag referera till vårt samtal? Prata med Peggy och få hjälp av att se vilka företag skulle kunna vara intressanta att kontakta, se ifall det finns någon som har ett uttryckt behov av anställning. Det här gäller alla egentligen som tycker att det är jobbigt att hitta rätt företag och så. Så ta hjälp av coacherna, ta hjälp av oss. Vad är det för typ av företag som skulle kunna funka? Och ta hjälp av oss att förbereda det här samtalet. Och det kan faktiskt, nu går vi lite grann händelserna i förväg här, men det man skulle kunna göra. Jag vill bara säga tack. Jag tycker det var jättebra och jag har skrivit ner lite grann av det du har sagt och så där också. Ja, så att... Vad bra. Det var lite det som var tanken med det här, för att jag tycker att vi kanske inte kan gå in för mycket på personliga detaljer, men däremot så är det ju, det ser väldigt olika ut beroende på vilka personliga förutsättningar man har. Det jag ska lägga på lite grann här, men det är ju så här att om man känner att det här samtalet, det är svårt, det känns olustigt, jag vet inte hur jag ska sälja in mig själv. Ett bra tips kan vara så här, välj ut 3 företag som man känner att de här jobben, antingen att de söker jobb, att de har annonser ute eller att de här företagen skulle jag vilja jobba hos. Och så väljer man ut det företag som man minst vill jobba på. Så man känner att, precis Per, det är helt riktigt.
att man inte går in på enskilda frågor. Men det kan bli lite grann så när man pratar om just det här, för det ser så olika ut. Men helt rätt. Då ska vi se, vad tappar jag tråden lite. Jo, att om man väljer ut det företag som man minst vill ha jobb hos, då ringer man det företaget först. Och man väljer ut det företaget man helst vill ha jobb på, då ringer man det företaget sist. Och då innebär det att då får man kanske, säg att man ringer, har väljer ut 3 eller 4 företag, då kan man, då triggar man sig själv. Att det första samtalet som jag inte kanske är så himla pigg på att få jobbet, då kan det samtalet gå ganska dåligt, för att första samtalet är alltid svårt. Och när man har haft det samtalet, då kan man fundera på, okej, det här gick ju skitbra. Vad var det som gick bra? Vad var det jag kan göra bättre? Eller det här kändes jättedåligt. Vad gick det snett? När tappar jag lyssnarens intresse? För det är någonting jag tror alla har varit med om. Det är när man pratar med någon. Och så helt plötsligt ser man hur, man ser framför sig hur personen i andra änden av luren tittar ut, svarar lite frånvarande på dina frågor och kanske inte är helt med i samtalet. Då är det svårt att rädda upp ett sådant samtal där man har tappat och lyssnarens, eller där man pratar med, uppmärksamhet. Så därför är ett bra tips det att man väljer ut 2, 3, 4 företag. Så väljer man det man vill ha minst först, och så gör man liksom en fallande skala till det som är det man verkligen vill ha sist. Och efter varje samtal försöka rannsaka och se, vad gick det snett? När tappade de intresset? Sa jag någonting dumt? Pratade jag för snabbt? Vad kan jag förändra? Och det kan också, jaha, jag berättade om min funktionsnedsättning. Ja, jag kanske berättade lite för detaljerat. Och det kan också avskräcka människor. Att man behöver inte berätta allt, men man kan berätta en del. Sen tänker jag, det finns lite fler exempel som man kan tänka på när det kan vara bra att ringa arbetsgivare. Och det kan vara så att, säg att sista anställningsdagen är idag eller imorgon, och man hittar ett jobb som man tycker, det här vill jag verkligen ha. Kan man spara sig själv och arbetsgivaren tid genom att ringa upp och fråga arbetsgivaren så här: hej, jag ser att sista anställningsdagen är idag. Jag undrar, har ni fått in tillräckligt många intressanta ansökningar? Har ni valt ut några kandidater för intervju? Är det någon idé att jag skickar in min ansökan? För att det kanske är så att de söker en tjänst som är så specifik att de har inte fått in tillräckligt många ansökningar som är tillräckligt, som uppfyller deras kravprofil. Och då kan man faktiskt få ett, ja men visst, vi har fått in 50 ansökningar här, men det var ingen här vi har hittat som riktigt, riktigt passar in. Och då kan man fråga, ja men då skickar jag in min ansökan idag, kan jag referera till det här samtalet? Och då när man skickar in ansökan så refererar man till att, ja men jag pratade med Thomas Eng på Curunova tidigare och han tyckte att jag skulle skicka in en ansökan. Och detsamma också om man nu har kanske haft koll på ett jobb som man känner att det här, ja, jag kanske inte riktigt vågar söka det, men jag känner att jag verkligen, verkligen vill ha det. Och sen när man bestämmer sig för att nu ska jag söka det, då har ansökningstiden gått ut. Och har den gått ut med 1 eller 2, då kan man också ringa upp och ställa samma fråga. Har ni hittat tillräckligt många intressanta kandidater för intervju? Eller är det någon idé att jag skickar in en sen ansökan? Sen tänker jag så här, att man skulle kunna också ringa en arbetsgivare av ren nyfikenhet för att man faktiskt vill veta mer om företaget. Och då tänker jag så här, då är det ju väldigt, väldigt viktigt att man är riktigt påläst om vad företaget jobbar med, så att man åtminstone kan se var man skulle kunna passa in. När jag sökte jobb på Curunova, nu skickade jag förvisso ett e-post till min nuvarande chef då, men jag kunde lika gärna ha ringt och sagt så här: hej, jag heter Thomas Eng. Jag har jobbat med de här sakerna innan. Jag är utbildad inom de här sakerna. Jag undrar, söker ni
några jobbcoacher. Skulle ni kunna vara intresserade av min kompetens? Och de hade ingen annons ute när jag skickade in den här ansökan, utan jag ringde faktiskt på vinst, eller jag hörde av mig på vinst och förlust. Så att, men då måste man också vara påläst för när de frågar kanske då, okej, den här kompetensen du har, hur kan vi dra nytta av den? Det är, får man göra en avvägning och se, okej, ska man köra truck på ett företag som jobbar med lager? Ja, har man erfarenhet av truckkörning, har man truckkort, och det är ganska viktigt. Men man kanske inte behöver veta exakt vilka varor som forsas fram och tillbaka. Man behöver kanske inte vara så insatt i företagsstrukturet. Man behöver kanske inte ha någon annan utbildning. Men om man har en annan utbildning, att man kanske har utbildning inom logistik exempelvis, då kan man också framhäva den utbildningen och säga att ja, men jag har utbildning i logistik. Och många arbetsgivare vill ju att sina arbetstagare ska arbeta sig in i företaget. Och då kan man säga det, att jag kanske egentligen är intresserad av att jobba som logistiker hos er. Men jag har truckkort, jag har den här kompetensen sedan tidigare. Skulle ni kunna vara intresserade av en person med min kompetens? Där vet jag att IKEA, tidigare om åren i alla fall, de har sagt att ska du jobba som, egentligen oavsett vad du ska jobba med hos dem, på en kontors- eller en administrativ tjänst eller på kontoret, då vill de helst att man ska ha jobbat på golvet med försäljning, med kundkontakten, för att man ska lära sig deras verksamhet. Så därför kan det också vara intressant att ringa en arbetsgivare av ren nyfikenhet för att se, skulle min kompetens kunna passa hos er? När man sen har skickat in en ansökan, så är det ju ganska lämpligt att ringa upp till arbetsgivaren för att veta hur det går. Och då finns det ju lite olika anledningar där också. En del ringer upp och frågar hur går det i processen. Och jag har lärt mig genom åren att det är inte alltid det mest intressanta hur många som har sökt jobbet. Det är inte kanske intressant när de beräknas vara färdiga, utan det som egentligen betyder någonting, det är om de har läst just din ansökan. Och jag lärde mig att ringa upp och fråga då givetvis om de har tid att prata. Och om de inte hade det, så slänger man in den här frågan att jag har sökt den här tjänsten hos er, och jag vill bara veta om ni har hunnit läsa min ansökan. När passar det att jag ringer tillbaka? Då har man på ett ganska kort, ganska konkret sätt talat om för arbetsgivaren som inte har tid att prata, vad är mitt syfte? Vad är det jag vill? Och lägga det på dem. När passar det att jag ringer tillbaka? Och det är så lätt att, så gjorde jag själv också, att när de sa så här, ah, vi har fått in 150 ansökningar och det kommer ta så här lång tid och vi hör av oss om det är intressant. Och så säger man, aha, ja men då tackar jag så mycket för din tid, och så säger, lägger man på luren. Men då lägger man det på sig själv. Då är det ditt ansvar, och det är bättre att testa i alla fall. Våga försöka att lägga på arbetsgivaren. Jag vill veta, har ni läst min ansökan? När tror ni att ni har gjort det? Så att har de tid att prata, så ska man egentligen fråga då, har ni gått igenom min ansökan? Nej, det har vi inte gjort. Okej. När tror ni att ni har gjort det? Och ge då arbetsgivaren en bollen att tala om för dem att ja, men vi kanske har gått igenom det här på tisdag nästa vecka. Vi ska se. Det kom in en fråga här. Ja, men precis. Det är en ganska intressant fråga det här. Alltså hur ska man sticka ut från mängden? Och det är lite grann det jag vill komma fram till med det här, just hur viktigt ett samtal kan vara. När jag började söka jobb, då fanns inte internet, eller ja, det fanns väl, men det var väl inte så himla utbrett. Så då var det fortfarande man skickade pappersansökningar. Och då skickade man in, någon hade gjort ett foto som hade kopierat, och så blev det halvrisig kvalitet på det. Någon skrev på rosa papper.
Någon skrev ett A4-papper som var lite större än A4 så det stack upp. Alltså man gjorde alla möjliga tricks för att försöka sticka ut. Och det är svårare att sticka ut idag. Därför att det är så mycket som automatiseras. Det är så mycket som försvinner när man gör en standardiserad ansökningsprocess. Och just därför är samtalet så pass viktigt. Att genomföra, att våga ringa, att våga hitta ett sätt att prova sig fram och våga gå på minerna. För att det kommer ta en stund innan man hittar ett sätt som passar just ditt sätt att prata på. Och att sälja in en funktionsnedsättning är komplicerat. För att det är ingenting man häver ut sig rakt upp och ner och det ser jätteolika ut för olika personer. Vissa syns det på, vissa syns det inte på och det finns liksom inget rätt sätt att tala om att så här ska man göra för att synas. Men att ringa upp en arbetsgivare, förklara för dem att jag har den här kompetensen, tyvärr ska jag inte säga, men jag har också vissa begränsningar i mitt arbetsutbud. Hur ser ert intresse ut av personer med de här förutsättningarna? Jag har den här kompetensen, men jag har de här förutsättningarna. Jag skulle vilja jobba hos er. Hur ska jag göra för att kunna söka jobb hos er så att ni förstår att jag inte är som alla andra som söker jobbet? Att man lägger det på dem helt enkelt. För de flesta människor är ju hyggliga. De flesta arbetsgivare. När jag ringer upp och frågar att säga att ja, men jag har en deltagare här som har de här funktionsnedsättningarna. Hur ser möjligheterna ut för den här personen att jobba hos er med den här kompetensen? Ibland så säger de att ja, men skicka över CV och personuppdrag, då skickar vi över det. Men oftast brukar jag säga det att ja, men då ber jag deltagaren att skicka över personliga brevet och CV:et. Men det har ändå förekommit, alltså alla mina kontakter idag med arbetsgivare sker ju genom att jag ringer upp. Och det är egentligen samma sak. Jag ringer upp, jag frågar om de har tid, jag har ett syfte med samtalet. Jag är beredd på motfrågor. Jag är påläst lite grann om vad det här företaget jobbar med. Vilken typ av kompetens de skulle kunna tänkas behöva. Och lite så ska man nog försöka lära sig att tänka när man har en funktionsnedsättning också. För att skickar man ett brev eller skickar man en ansökan via en standardiserad ansökningshemsida, då är det svårt att sticka ut. Jättesvårt. Men tänk på det här, att försöka att ändra på samtalet lite grann. Att lägg fokus på din ansökan. Har ni tittat på min ansökan? Därför att då tvingar man arbetsgivaren på ett ganska så snällt sätt, men ändå lite fräckt sätt. Att just shit, Thomas Eng här. Ja, men nej, vi har faktiskt inte läst din ansökan. Nej, okej. Okay. Men när tror ni att ni har gjort det? För jag är jätteintresserad av det här jobbet och jag tycker att jag har rätt kompetens för jobbet. Och samma sak där, det är jätteviktigt att veta vem pratar du med och när. För att om de säger då ring tillbaka om en vecka och så ringer du tillbaka om en vecka, personen är sjuk. Då kan man säga då att ja, men jag pratade med Thomas Eng förra veckan angående det här jobbet och han bad mig komma tillbaka idag igen. Vem är det som jag kan prata med i hans ställe? Och finns det ingen, ja då får man fråga när tror du att man är tillbaka och så får man försöka ringa igen då. Men att testa. Våga testa att lägga över ansvaret på arbetsgivaren att tala om för er när det passar dem att ni ringer tillbaka. Det kan också vara så här att om de nu säger då att ja, vi har läst igenom din ansökan och vi tycker inte att du är intressant för den här tjänsten. Då kan man också passa på att fråga då, vad är det jag saknar? Vad hade de andra deltagarna eller de andra sökanden för kompetenser som jag saknar? Och då kanske de ger dig en kommentar. Förhoppningsvis, det är inte alla som gör det, men förhoppningsvis kanske man får en lite kommentar, lite feedback på sin ansökan om att ja, men det står här att du ska ha 3-5 års arbetslivserfarenhet och de som har sökt, vi har hittat flera kandidater som har lång arbetslivserfarenhet. Då kan man också bemöta den här saken och man kan säga att jo, men jag har jobbat med det här innan och det tycker jag ändå skulle kunna passa.
För det är inte alltid man får med allting i sin ansökan. Det sista jag tänkte säga, det är ju så här att jag hade en annan deltagare för ett tag sedan som tyckte att just de här samtalen att följa upp efter sökta jobb var väldigt, väldigt obehagliga. Och samma sak så sa jag till henne då, vi pratade hon och jag om att ja, men hur skulle det vara om du faktiskt talar om det för den här arbetsgivaren? Att jag tycker det här är jätteobehagligt. För jag vet att jag är bra på det här, men jag har svårt att tala om det här. Och då skrattade arbetsgivaren och sa att ja, men det är väl inte så konstigt. Alltså det är väl helt naturligt att man tycker det är obekvämt att ringa in och sälja in sig själv. Och det blev väldigt bra samtal. Så att det jag egentligen vill säga med alla de här exemplen jag har gett idag och min nästan monolog här är att våga chansa. Det kan vara värt att bränna en bro och göra fel för att kunna förbättra sig. För det är så lätt att man tänker att ja, men jag uppfyller inte de här kriterierna, eller nu har det varit tyst i 2 veckor eller 3 veckor så nu ringer inte jag. Utan det är så lätt att arbetsgivarna säger ja, men vi hör av oss, och sen gör de inte det. Så våga testa, var lite lagom kaxiga. Testa att lägg på arbetsgivaren att de får sätta upp reglerna för när passar det dem att du ringer tillbaka. Inte att du frågar, kan jag ringa tillbaka på tisdag? Och då säger de, jag visste inte tillbaka på tisdag. Och så ringer du hela tisdagen och så sitter de i möte, de är bortresta eller de gör någonting annat. Utan be dem tala om att ja, men ring på tisdag. Då är det de som har satt den tiden för dig. Sen om de är i möte och de inte svarar, det kan man inte göra så mycket åt. Bra. Det var faktiskt allt jag hade för dagens samtal. Och är det någon som har några andra funderingar eller frågor om det jag sagt, eller att det är någonting ni tycker jag har sagt som ni inte håller med om? Nej. Då får jag tacka så mycket för idag. Och om det är så att ni har funderingar på det här så prata med er coach, så kommer de kunna stötta er. Tack så mycket för idag. Ha en härlig sommar. Okay.